Dignar du trött under hopplös gråhet? Tacka då nöjd de vänliga små tingen, tröstande, barnsliga. Du har ett äpple i fickan, en bok med sagor där hemma. Små, små ting, föraktade i en tid som strålade levande, men milda festen under de döda timmarna. Vem är den tredje som går bredvid dig hela tiden? Räknar jag, så är det bara du och jag tillsammans. Men när jag ser upp längs den vita vägen, så är det alltid en till som går bredvid dig.